i Sverige. Vi skal møde manden bag de to meget populære CD'er fra Lisa Nilsson, et stort navn som solist i Sverige. Her er Mauro Scocco, om det er okay. Om det er okay med dig, så er det okay med mig. I nat så tager jeg af mig min ring. Om det er okay med dig, så er det okay med mig. Ingen behøver få veta någonting. På besök i vår Göteborg. Hon stod och kisade mot solen, en söndag på Norrmalmstorg. Hon frågade mig om vägen till något galleri jag inte kände till. Jag sa konsten kan väl vänta, vi kan gå en sväng istället om du vill. Och man har dig själv av ett slag man inte ofta ser. Så vi gick till operabaren, beställde gin och tonic och slog oss ner. Hon sa, jag har man och barn där hemma, de vet inte vad jag är. Det är säkert något jag kommer ångra, men jag orkar inte tänka på det. Om det är okej med dig, så är det okej med mig. Efter första drinken så beställde jag ännu en till. Jag sa, vi är ju båda vuxna och vi vet ju båda vad vi vill. Fråga mig om mitt och jag sa precis som du var. Även jag har ett förhållande, men det synd att säga att det är särskilt bra. Jag sa, jag har fru och barn där hemma, de vet inte vad jag är. Och det här ser något jag kommer ångra, men jag orkar inte tänka på det.